God kväll och varmt välkommen till kvällens fullmäktige. Och där har vi Peter också. Välkommen Peter. Tackar. Får jag se, har alla lyckats att logga in sig? Du har alla inne, ja. Ja. Under tiden som... Stämmer det under tiden? Så, då kan jag ju berätta för er att ni har ju kanske hört att det var inbrott i kommunen. Och våra laptops som vi använder här, de blev ju stulna ihop. Det var rätt många som blev stulna, tror jag. Men, så vi har ju, men vi ordnar det, vi reder det. Det är vi inte helt optimalt, men vi ska nog kunna klara kvällens fullmäktige för det. Som ni också har hört så har man tagit väck restriktionerna. Och det innebär ju att här i fullmäktige är alla varmt välkomna. Tjänstgörande som är vikarier och åhörarna är ju hänvisade till balkongen precis som vanligt. Kan också berätta för er att presidiet hade träff med gruppledarna här den 7 mars. Och där blev vi eniga om att vi ville återgå till gemensam fika på en 20 minuter. Inga korta aktioneringar utan vi tar en fika så ni vet om det. Vi har ju också efter många åsikter valt att välja bort baguetterna. Väldigt intressant tycker jag. Så vi har ju gått tillbaka. Vi har ju frallor, skinkefrallor, ostfrallor här ute i köket till alla som vi ska njuta av. Och så kommer en liten nyare grej. Det är att talartiden, kvällens talartid. Gruppledarna och vi blev eniga om att vi vill göra ett försök att försöka hålla talartalen till 5 minuter. Men ni ska veta att det är ingen lag som strider mot att man kan prata längre än så. Men vi vill på ett försök försöka hålla oss till 5 minuter. Och för att hjälpa talaren så knackar vi lite i bordet här när det börjar närma sig. Och så kan nästa talare gå upp när talaren är färdig. Men det var väl lite, ett lite nytt som vi kan... försöka att köra med. Så, ser det ut som alla är redo. Det var väl bra. Då vill jag med detta förklara fullmäktige för öppnat. Då ska vi ha godkännande av kallelse. Kungörelse om sammanträdet har anslagits på kommunens anslagstavla den 15 mars 2022 och sänds till kommunfullmäktiges ledamöter och ersättare samma dag var jämte tillkännagivande om sammanträdet varit infört i Helsingborgs Dagblad och Nordvästra Skånes tidningar den 18 mars 2022. Kan vi med detta godkänna kallelsen? Ja. Svaret är ja.
Då ska vi ha ett upprop av ledamöter inklusive tjänstgörande ersättare. Och ordet är ditt, Linda. Tack. Jag ropar som vanligt upp ni er som är tjänstgörande. Vivica Andreasson, Jan Karlsson, Martin Sjöström, Janet Norbeck, Joakim Sandberg, Roger Nilsen, Annika Fink, Murate Spalci, Åsa Holmén, Bodil Hellberg, Hans Sundström, Ronny Sandberg, Mikael Mortensson, Isabella Janko, Vitten Mortensson, Menai Nocik, Lennart Fredriksson, Otman Altawalbe, Gun Friberg, Daphne Lugici, Florian Bobosea, Johan Bergqvist, Marika Lindberg, Peter Lindberg, Tony Wiklander, Sten Hugosson, Jan Hennings, Rolf Lundqvist, Harry Rosqvist, Anna-Lena Olsson. Bland de ej tjänstgörande ersättarna så har vi på plats Ulf Söderström, Amelie Stenqvist, Fredrik Karlsson, Monica Glans, Nils-Göran Nilsson, Kerstin Andersson, Gunilla Pellinen, Sven Olsson. Är det någon som inte har blivit uppropad? Tackar vi för detta. Och då vill jag skicka ett litet ord till Meri. Meri, vi behöver lite assistans här uppe. Vi har en dator som inte funkar helt här borta. Ja. Då har vi kommit till punkten 5. Vi ska ha val av 2 ledamöter att justera protokollet. Och justeringstiden har vi föreslagit ska vara torsdag den 31 mars klockan 16.00 på stationen. Jag har fått in ett namn och det är på Mikael Mortensson. Kan vi få in ett till? Rolf Lundqvist är föreslagen med Mikael Mortensson. Kan vi yrka bifall till detta? Tack. Ja. Tack. Om ni lade märke till någonting så blir jag lite snäppt förvirrad här när man pratar fram och tillbaka. Jag har ju inte bifallit en föredragningslista än. Den kommer nu. Om det är okej med fullmäktige att vi backar lite och går tillbaka till föredragningslistan. Ja, det var ju väl. Vi kan säga så att under punkten 6, den kommer att utgå på grund av sjukdom, så kommer inte Fredrik Eklund från kommunalförbundet medlepunkten, tyvärr. Så den utgår. Vi har avsägelser och val. Då har vi fått in 2 stycken avsägelser som vi får ta ställning till. Under punkten enkla frågor har vi fått in 2 stycken från Bodil Hellberg. Bägge är ställda till Ronny Sandberg också, ja. Vi har fått in en interpellation från Moderaterna, också ställt till Ronny Sandberg, som vi ska ha. Och när vi är nere på punkten 12 så har vi fått in 3 stycken nya motioner. Ska vi se här. Kristdemokraterna. Hans Sundström har kommit in motion om elbilar i Örsters kommuns bilpool. Liberalerna har kommit in med en motion angående tillagningskök. Och Centerpartiet Annika Fink har kommit in med motion angående handlingsplan för befintliga och framtida hundrastgårdar. Kan vi med detta godkänna föredragningslistan? Svarade jag. Så, då går vi tillbaka till ordningen här. Ja. Rolf, vi ska justera på torsdag den 31 16.00 stationen. För protokollets skull så vill jag också nämna att Sverigedemokraterna saknar en ersättare för Anton Holmberg idag, så att fullmäktige är idag beslutande med 30 ledamöter.
Ja, det noterar vi. Tack Linda. Så, då är vi på punkten nummer 7, avsägelser och val. Och vi har fått in en avsägelse här ifrån Jan Karlsson som vill avsäga sig uppdraget som ersättare i kommunstyrelsen från dagens datum. Han vill även avsäga sig från uppdraget som ledamot i räddningsnämnden och vill även avsäga sig uppdraget i krisledningsnämnden från dagens datum. Och då frågar jag fullmäktige, kan fullmäktige bifalla detta? Svarade jag. Och sen har vi fått in en avsägelse från Roger Nielsen som avsäger sig sin plats som ersättare i räddningsnämnden. Är det fullmäktiges mening att bifalla denna? Svarade jag. Och Vivica Andreasson har begärt ordet. Varsågod Vivica. Åja. Ordförande, ledamöter. Som ledamot i räddningsnämnden föreslår vi Roger Nielsen. Jag kan dra alla samtidigt va? Ja. Som ersättare i räddningsnämnden föreslår vi Malin Karlsson. Och som ersättare i krisledningsnämnden föreslår vi Janet Nobäck. Tackar vi för. Då får jag höra med fullmäktige, är det fullmäktiges meningen att utse Roger Nielsen som ordinarie ledamot i räddningsnämnden? Och är det fullmäktiges meningen att bifalla att Malin Karlsson blir ersättare i räddningsnämnden? Och är det fullmäktiges meningen att utse Janet Norbeck som ledamot i krisledningsnämnden? Är det en ersättare? Ersättare. Rätt ska det vara. Är det fullmäktiges mening att bifalla detta? Svarade jag. Då går vi vidare till ärende nummer 8, nyinkomna frågor. Och vi börjar med en fråga ställd av Bodil Hellberg till kommunstyrelsens ordförande Ronny Sandberg. Och det handlar om att upprätta en skötselplan på Hyllinge. Det var den jag hade först på mitt bord. Och Ronny är redo att svara på den. Varsågod Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Jag frågan var varför verkställs inte beslutet som togs i kommunfullmäktige? Skötselplan är framtagen. Den togs fram i slutet av november 2021. Den innehåller också att man ska ha informationstavlor på tegelbruksområdet. Jag har pratat med det tekniska kontoret och det här kommer att verkställas under 2022. När det sen gäller skogen eller någonting sådant så har fritidsenheten inlett en föryngring av skogen. Det har varit många dåliga trä som man har tagit ner en hel del av dessa. Man kommer att ta ner ytterligare under året. Och så också att det är ingen park. Det är ett naturområde. Vilket innebär att träd som inte hamnar på motionsslingorna eller ner i dammar eller något sådant får ligga kvar till gagn för djur och insekter. När det gäller mountainbikebanan så ska den vara lite ruffig och svår. Det är liksom lite det som är utmaningen för den sortens cykling. Sen kan man alltid säga att ja, det är möjligt att en del av slingorna inte ser så jättekul ut nu. Men, man säger från fritidsförvaltningen att vid denna tiden på året får man kanske räkna med att det är lite eller stökigt och sådant även på slingorna och sådant. Detta kommer att jobbas med under året och sådant. Så att det är de signaler eller de besked jag har fått ifrån förvaltningen. Tack. Tack för det Ronny. Då går ordet till Bodil Hellberg. Tack så mycket ordförande, ledamöter och åhörare. Och tack så mycket Ronny för svaret.
Ja, vi bor ju i en bygd som har rötter i gruvnäringen. Och i Nyvång så finns det ett museum och det finns en hög och den har man gjort i ordning. Så det är ju så fint där, att som en påminnelse om tider som flytt. I Hyllinge så ser man ingenting av den gruvbrytning och den tegeltillverkning som skedde där i ganska stor skala, även om det inte var någon så jättelång tid. Därför lämnade ju vi in en motion för att få det här belyst. Få lite uppsnyggat runt den delen där järnvägsspåret gick. Man kan idag skönja spår utav sänkan där järnvägsspåret gick. Och det är ju där som tanken är, intentionen med motionen är ju att man lyfter detta området. Om man inte röjer hela skogen, Ronny, så borde man i alla fall röja där så att man kan se tegelbitarna. Och sen ska det ju till en publik information om det också. Men alltså jag pratar också om hela Hyllingeskogen, för man kan inte särskilja Hyllingeskogen ifrån just det här lilla området som jag menar, som vi menar i Liberalerna, ska minnesmärkas. Till exempel, du nämnde själv slingan. Slingan följde tidigare ljusbelysningen. Det gör den inte idag. Så man kan inte gå slingan när det är mörkt, för att man kan inte följa belysningen. För då är man uppe och hoppar på mountainbikebanan. Och det ska man klart inte göra när man är ute och går. Och överhuvudtaget så ser det inte roligt ut i Hyllingeskogen. Jag har gått där mycket i många år. Och samtidigt så går jag i Tingvalla till exempel, där det är så välskött och fint. Och nu håller man till och med ihop tillsammans med Bjus kommun och andra att rusta ända Tingvalla ända bort till Magelaby träsk. Så att och Prästamarken har vi som en nytt naturreservat. Och Nyvång har jag redan nämnt. Så i Nyvång rustar man, i Kvidinge rustar man och på Tingvalla rustar man. Men Hyllinge är en plats som alla har glömt. Det är inte roligt att gå där längre. Och jag saknar det faktiskt. Men det är som det är. Och är det någon som tvivlar på det jag säger, så gör en liten tur till Hyllinge. Träden runt dammen har man avverkat i stort sett till 95%. Så det ser inte heller så roligt ut, även om det kanske var av behovet eftersom de var äldre och inte så friska. Men återigen, Hyllingeskogen behöver rensas upp. Visst får en del träd ligga kvar för den biologiska mångfaldens skull och annat också. Men man får röja lite grann så att det är lite trevligt att gå där. Tack så mycket. Tack för detta, Bodin. Jag ser ju fram emot att det ska bli gjort det som nu Ronny lovade under kommande år. Det ser jag fram emot. Men som sagt, det räcker inte att bara sätta upp ett minnesmärke, utan man behöver fixa till en del gamla träd och nyfallna träd. Tack, Bodil. Och du vill, ja? Ordet är ditt, Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktige, ersättare och åhörare. Beskedet från tekniska kontoret var att 2022 är Hyllinges år. Det är då det ska åtgärdas. Det finns pengar i budget och sådant för 2022. Så att jag
räknar med att det kommer att åtgärdas. Det är inte bara de här informationsskyltarna, utan man ska också snygga till och fixa till sådant. En hel del av träden har väl behövt tas ner och sådant. Det behöver väl säkert planteras och allt sådant. Så jag räknar med att det är det beskedet jag har fått i alla fall. Tack för det, Ronny. Kan vi med detta anse debatten för avslutad? Så det ja. Då kommer vi till nästa fråga. Den är också ifrån Bodil Hellberg, Liberalerna, ställd till Ronny Sandberg. Angående kriget som rasar i Ukraina. Och Ronny är redo att svara. Ja, varsågod Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Ja, lite vad som händer nu kopplat kring kriget i Ukraina. Jag har fått ett svar egentligen från förvaltningen och svaret är att vi arbetar tillsammans och inom flera förvaltningar för att vi ska förbereda för flyktingmottagandet. En stab har upprättat som arbetar både strategiskt och operativt med detta. Vi har tät dialog, kontinuerliga samverkansmöten med ansvariga myndigheter såsom Migrationsverket och Länsstyrelsen. Migrationsverket är ytterst ansvariga för att hjälpa flyktingar med bistånd. Men då det för närvarande råder stort tryck med många individer behöver kommunen hjälpa till. Rörelsen ut ur Ukraina sker främst i Polen, Rumänien och Moldavien. Polen har tagit emot över 1 miljon människor. I vår kommun arbetar vi just nu med en långsiktig boendeplanering för då prognoserna från Migrationsverket indikerar ett stort behov för mottagande längre fram då flyktingarna rör sig norrut. Därför behöver vi se över boendealternativ som fungerar på längre sikt samt tillse att vi har en organisation med bland annat flyktingsamordnare och integrationssamordnare som kan hantera detta. Rekryteringen av flyktingsamordnare är därför igång just nu. Även fler tjänster kan komma att bli aktuella. Det är mitt svar. Tack för det, Ronny. Då går ordet till Bodil Hellberg. Varsågod. Tack så mycket ordförande, ledamöter och åhörare. Och tack så mycket för svaret. Ja, nya tjänstemän i alla ära. Men det som framförallt behövs idag och nu, det är bostäder till de som kommer. Eftersom Migrationsverket inte har tänkt att upphandla stora institutionsanläggningar som man gjorde 2015, utan man förlitar sig mera på att alla kommuner ska hjälpas åt. Och vi kan kunnat läsa i tidningarna om den ena kommunen efter den andra som ordnar tillfälliga lokaler eller lite lokaler på längre sikt också. Båstad och Ängelholm, Helsingborg till exempel. Men det saknas här i Åstorp. Och av Ronnys svar framgick inte att det var några bostäder på gång. Vi har några stycken ukrainare som redan har kommit hit till kommunen. Och de bor hos vänner och bekanta, släktingar. Men det är ju en akut åtgärd. Det kan vi inte förlita oss på i längden. Eftersom de till exempel inte får någon ekonomisk ersättning för hyra och mat. Utan det är ju Migrationsverket som står för dem. Man betalar inte till privata hem någon ersättning. Så att nu måste även Åstorps kommun vara med och bidra. Och dra sitt stort i stacken. Någon lokal kan det väl finnas i kommunen. Men får man leta upp, man får anstränga sig lite. Och sen finns det ju de som vill upplåta sina hem. Vi har ju haft 2 manifestationer för Ukraina mot kriget på Gamla torg. Och där kommer det ju fram... Förlåt.
Då kommer det fram människor och säger, ja men jag kan, någon kunde få bo hos mig och jag kan upplåta bostad. Men vem ska jag vända sig till? Ja, vem ska man vända sig till? Inte vet jag. Det är också en sån där funktion som saknas. Om man nu inte kommunen själv kan skrapa fram några boendeplatser, så kunde man kanske på något vis organisera så att de enskilda människor som vill ta ett ansvar för detta, att de kan få vara med och hjälpa till. Ja, tack så mycket. Tack för det, Bodil. Då går ordet till Ronny Sandberg. Varsågod. Tack så mycket för ordförande och fullmäktigeledamöter. Det handlar om att vi försöker hantera det här med, tillsammans med Migrationsverket. Jag tror det är den vägen vi måste hantera det här. Jag tror inte riktigt att vi kan förlita oss lite på privata initiativ. Jag är glad över de givetvis initiativen eller någonting sådant. Men jag tror ändå för Östorps kommun så måste vi liksom hantera det här, och det gör vi tillsammans med Migrationsverket och sådant. Östorps kommun har tagit ett stort ansvar för att hantera flyktingar tillbaka i tiden. Det gör ju också, eller är en stor anledning, Östorps kommun har inte blivit anvisade flyktingar. Vi har haft oerhört många som har flyttat hit via EBO och sådant istället. Så att vi har tagit ett stort ansvar, och det gör också att en del av de kommuner som nu får tilldelade eller liksom hanterar, det är Migrationsverket försöker hantera det här på och fördela utöver kommuner och sådant. Sådana här akutboende, lite alla gymnastiksalar och någonting sådant, det är möjligt liksom akut åtgärder. Migrationsverket har flaggat, man ser gärna att det är en annan typ av boende där man kan mer stanna under en längre tid. Och det är egentligen det vi håller på att titta på. Och ett sånt här boende, det är ju egentligen gamla backsippan och sådant, där man skulle kunna hantera och få in människor att kunna bo och sådant i den ända. Så vi arbetar, men vi arbetar tillsammans med Migrationsverket för att finna formerna för hjälpen som vi ska kunna ge. Tack för det, Ronny. Bodil Hellberg, varsågod. Ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, självklart, Ronny, så ska ni jobba ihop med Migrationsverket. Men nog har väl, även om nu inte Migrationsverket har varit så hårda mot Åstorp på grund av tidigare mottagande i kommunen, så nog kan jag, tror jag väl ändå att Länsstyrelsen, Migrationsverket och Länsstyrelsen har efterfrågat i Åstorp om ni har någon möjlighet att hjälpa till med boende. För det är ju boenden som är den springande punkten för annat. Skola, akutsjukvård och sådana, och uppehållstillstånd och arbetstillstånd. Det är ju sådant som regleras i massflyktsdirektivet. Men boendet är ju den springande punkten för den som kommer hit. Och om man nu inte kan ordna något tillfälligt akut boende i Åstorp, och det finns familjer som är beredda att ta emot ukrainska flyktingar i sina egna hem, men inte vet var de ska vända sig. Det är väl ganska tråkigt. Skulle man inte kunna försöka från kommunens sida och ordna på något vis en länk eller ett telefonnummer man kan ringa till om man är intresserad? Och får vi ett sådant länk eller ett telefonnummer, så gör vi reklam för det på lördag klockan 11 på Gamla torget när vi gör nästa manifestation. Tack. Tack för det, Bodil. Ingen mer talare anmäld. Kan fullmäktige anse debatten för avslutad? Svarade jag. Då går vi vidare till ärende nummer 9, och då ska vi hantera en interpellation. Vi har en interpellation från Moderaterna. Hantering av processen inför att ta emot och integrera flyktingar från Ukraina. Och den är ställd till kommunstyrelsens ordförande Ronny Sandberg.
Conny Sandberg, ordet är ditt. Tack så mycket för ordförande, fullmäktige ledamöter, åhörare och ersättare. Vi kan ta dem i rätt ordning. En interpellation kring hanteringen av processen inför att ta emot och integrera flyktingar från Ukraina. Jag fick ett underlag ifrån egentligen den stab som är bildad att, av tjänstemännen för att hantera lite det här att förbereda, planera mottagande av flyktingar och sådant. Och där är lite rent allmän information och sen så i slutet finns det lite om kommunens åtgärder i dagsläget. Och fokus har varit att genomföra en inventering av boende som med kort framförhållning kan tas i bruk. Planering och förberedelse för åtgärder görs för att boende ska kunna aktiveras. Och lite som jag nämnde i frågan innan, man har tittat mycket kring backsippan som skulle vara relativt enkel att ställa i ordning. Att kunna ha boende snabbt. Man har också haft dialog med fastighetsbolag och sådant om vi skulle kunna få loss en del lägenheter och sådant så att det skulle kunna bli möjligt att kunna bo i lägenheter och sådant. Så det är ett arbete som hålls på med. Backsippan är väl i och för sig relativt enkel. Den råder vi över. Den är tömd så den har man möjligheter att lite snabbare få i ordning. Skolan planerar för både ett mindre och större antal barn att ges möjligheter till skolgång. Så där är också en planering från den sidan. Jag tror också det gäller förskoleplatser och sådant där man ska säga att kunna hantera detta. När det gäller arbete och sådant så är det ju en fråga givetvis för Arbetsförmedlingen. Men där blir ju givetvis ett samarbete mellan Arbetsförmedlingen och vår arbetsmarknadsenhet så man kan hjälpas åt lite. När det gäller språket så kan man ju säga att de här människorna som då anmäler sig till Migrationsverket för uppehållstillstånd, det inkluderar ju i grunden inte SFI. Men där är tydligen gjort några... läste lite i tidningen idag om det, gjort en överenskommelse som innebär att Migrationsverket via studieförbunden kommer att erbjuda svenska, man säger svenska från dag ett, men det är väl egentligen när man har fått uppehållstillstånd och sådant. Riktigt formerna för det här vet jag inte, men det är väl någonting man kommer att försöka bygga upp för att möjliggöra det här. Utöver det så försöker vi givetvis fånga dialogen med frivilligorganisationer och sådant på olika sätt. Hur man skulle kunna hjälpa varandra på något vis. Hjälpa varandra att hjälpa givetvis människorna från Ukraina. Sen är det lite kring kommunikation och sådant. Och lite hur vi har kommunicerat mot kommuninvånare. Det är givetvis via kommunens hemsida där man har försökt hantera information lite i olika tema. Dels har det varit lite om frivilligorganisationerna men det har också varit om ensamkommande flyktingbarn och behovet av familjehem och sådant kring detta där vi har försökt få människor att anmäla sig så vi kan få människor att ställa upp. När det gäller information till flyktingar som kommer till Åstorps kommun så har kommunen inte officiellt tagit emot några flyktingar ännu. Jag har fått information att det finns kanske ett tiotal, jag tror den siffran är lite osäker och någonting sådant, som på egen hand har tagit sig till kommunen och vistas i kommunen och sådant. Om de har ansökt om uppehållstillstånd och sånt är jag lite mer osäker på någonting sådant. Men det är väl lite de signaler och besked jag har fått kring era ställda frågor. Så jag stannar där, tack. Tack för det, Ronny. Då går ordet till Vivica Andreasson. Varsågod. Ordförande, ledamöter, jag tackar så mycket för svaret, Ronny.
Och det är ju mycket glädjande att se att vår interpellation har gett resultat redan innan den är framställd här i kommunfullmäktige. För jag läste nämligen på hemsidan när jag satt och skrev tillsammans med mina moderata vänner vad som fanns och var man kunde söka information någonstans. Och när jag fick svaret från interpellationen så gick jag in och kollade på hemsidan igen och då var det redan där mycket uppdaterat. Och det är klart att det sker uppdateringar hela tiden, men det glädjer oss moderater mycket att en interpellation kan driva på lite grann. I svaret står det att det finns 16 000 flyktingar så här långt i Sverige. Och det finns en huvudprognos som säger 76 000 från Migrationsverket. Jag hörde någonting om en intervju med Ygeman som hade uppgett att det kan bli så många som 300 000 flyktingar som kommer till Sverige. Det är nästan dubbelt så många som kom i flyktingvågen 2015. Så att för mig är detta en superviktig fråga för oss kommuner att ta till sig och se vad som behöver göras. Vad motsvarar de här siffrorna för Åstorps kommun? Är det någon som har tittat i interpellationen och räknat ut? Vet ni vad Åstorps kommun står för? Om vi har befolkning i Sverige idag 10,5 miljon. Åstorps befolkning är 16 300 invånare. Då är det 1,6 promille. Så det betyder att vi borde ha runt en 26 stycken i kommunen. Och skulle det komma 200 000 som stod med här i svaret så skulle det motsvara 320 flyktingar till Åstorps kommun. Vilket är en ganska stor mängd människor som vi behöver ta hand om. I samband med manifestationen som var den 19 mars första gången och jag ska säga förtjänstfullt initiativtaget av Katarina Göransson Malmgren tillsammans med Bodil Hellberg så kom det fram en man till mig och frågade, han var tillsammans med en ukrainska och hade en ukrainsk som hade en syster och en systerdotter som hade kommit hit. Så han undrade hur han skulle göra med skola. Så jag följde upp det där och fick till mig att han skulle ta kontakt med skolan på området. Jag gjorde så att jag skickade till honom interpellationen i lördags och även svaret. Och frågade vad han tyckte om det. Så jag ska bara lite kort vilja läsa upp svaret för jag kommer vidare in till kommunikationen nämligen. Utifrån att jag kan ju vara lite kritisk ibland till hur kommunen och kommunens styrelsens ordförande kommunicerar ut till våra medborgare. Men det här är alltså inte jag som säger detta utan han fick ett skriftligt svar sent igår kväll till mig. Där han skriver så här, den här personen. Jag tittade på länken du skickade och blev först glad att kommunen berättade att skolan är kommunernas ansvar. Men blev besviken på att det var ingen mer information. Och något förvånad över att man snabbt bollar över till frivilliga utan någon koppling. Så har han tagit och skrivit ordagrant. Kommunernas ansvar är att ordna skola och förskola till asylsökande. Kommunerna ansvar också för boende och omsorg för ensamkommande barn. Och kommunens överförmyndare förordnar god man till ensamkommande barn. Läs mer om hur du som frivillig kan hjälpa till. Han fortsätter att skriva. Vad gör Åstorps kommun med sitt ansvar för skola? I nyheterna kan man läsa hur andra kommuner har varit aktiva med att söka lärare med ukrainska, ryska. Hoppas Åstorps kommun att man kan skrämma bort ukrainska flyktingar genom att vara passiv och enbart erbjuda en förvaring av skolbarnen. Speciellt med tanke på att Åstorps kommun har indikerat att Åstorp har socioekonomiska utmaningar. Svaret på den frågan tror jag är nej. Jag tror bara att vi behöver lära oss att bli bättre, snabbare på bollen. Vi behöver kommunicera ut. Det som du stod och sa här, Ronny, att vi har ska anställa en flyktingmottagare är ju jättepositivt. Men vi som sitter utanför kan inte se det. Utan det måste komma fram på ett annat sätt och kommuniceras. Till exempel, jag läste vidare då på hemsidan och så. I löpande text kan jag som medborgare, jag fick leta mig fram innan jag hittade det här med backsippan och 24 rum som håller på att ordningställas. Vi har en Facebook-sida som har 1800 följare. Det är väldigt enkelt att kommunicera ut budskap och korta ner
och köra ut det där så att alla kan ta del av det på ett betydligt bättre vis. Tack! Tack för det, Vivica. Jag har ingen mer tala anmäld. Nej. Kan vi anse interpellationsdebatten för avslutad? Svaret är ja. Då har vi kommit till ärende nummer 10 och det är en revidering av tillämpningsregler och avgiftsnivå avseende Örsters kommuns avgifter inom socialförvaltningen. Och jag tror att Ronny Sandberg begär ordet. Varsågod, Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Ja, det här är egentligen en justering av lite system för det hela. Man ändrade centralt, om jag förstod det rätt. Man justerade förbehållsbelopp och lite sådant. Det här gjordes väldigt sent på året. Jag tror man tog beslut om det här 16 eller 17 december. Det innebar att socialnämnden hann aldrig egentligen hantera det här i rätt tid. När vi fick det i kommunstyrelsens arbetsutskott och tittade på ärendet, då hade socialnämnden hanterat det. Förslag till beslut, men vi tittade och tänkte vad betyder det här och lite hade svårt att tolka det egentligen. Så vi sa ja, vi måste ha det lite förtydligat. Vi har fått ett meddelandeblad som har följt med. Vi har fått nya avgifter inom vård och omsorg, lite utskrivna, man har räknat fram det så det blir lite tydligare och sådant. Med det så kände vi att ja, vi får väl känna oss rätt så nöjda ändå att vi har fått det lite förtydligat och sådant. Så att med det arbetet så är vårt förslag att föreslå fullmäktige att anta det reviderade avgiftsreglementet och ersätta tidigare beslutat reglemente. Och avgiftsreglementet är ju där 22.02.07. Tror jag det står daterat egentligen till. Så att vi har rätt reglement som vi hänvisar till. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för detta, Ronny. Då går ordet till Roger Nielsen. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, det var ju ingen lång dagordning vi hade idag. Så vi hade ju möjlighet att fördjupa oss i vissa frågor. Och Ronny, jag kan meddela att även om vi har fått förtydligande så är inte jag den att reda ut det. Och jag vill hävda att även om vi har någon som sitter hos socialnämnden är det svårt att förstå den här dokumentationen vi har i detta ärendet. Det står med schablonersättningar, står på avgifter och dylikt. Frågan är om det ska göra det eller inte, så att säga. Men vi har inget annat yrkande nu för att lämna tillbaka det eller så här, va? Men vi hoppas och vi kommer bevaka genom Vivica då att vi får ytterligare lättare text kanske till nästa år. För det är inte lätt för gemene man att förstå vad vi tar beslut om. Och det är ju rätt skönt om någon där ute frågar en, kan du förklara mig här hur det ligger till? Och då kommer jag gladeligen hänvisa dem till Ronny. Tack! Tack för detta, Roger. Då går ordet till Peter Lindberg. Varsågod. Tack för det, fru ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Jag ska börja med att yrka bifall till Ronnys yrkande. Men en liten fundering här för oss alla är liksom att jag om kvällen lyssnar jag i eftersändning på P4 Kristianstad när de var i Åstorp. Nästan samtliga partier var väl överens om liksom att det skulle vara trevligt med någon, eller fanns det utrymme för någon skattesänkning. Och där är väl absolut inget fel i det, men vi kanske ska ta till oss och kolla då om det finns utrymme till det. Så det kanske är bättre att titta på och försöka sänka avgifter för de äldre i vår kommun. Tack. Tack för detta, Peter. Det finns ingen mer talare anmäld. Fullmäktige redo att gå till beslut?
Svaret är ja. Och då ska vi se här, vi har fått in yrkande från i Sandberg och det är bifall till kommunstyrelsens förslag att anta det reviderade avgiftsreglementet och ersätta tidigare beslutat reglemente. Och det har kommit in bifallsyrkande från Peter Lindberg på detsamma och du biföll ingenting, Roger? Nej. Nej, det gjorde du inte. Är det mig rätt uppfattat? Ja. Svaret är ja. Och då är det endast finns det ett förslag till beslut och det är bifall till kommunstyrelsens förslag. Då frågar jag fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla detta? Ja. Svaret är ja. Klockan är inte så mycket. Jag ska bara se om det är dags för fika, men det var det inte. Ja, då är vi på ärende nummer 11. Och då har vi en motion från Örstoppalliansen. Visselblösa funktion i Örstorps kommun. Och jag tror att Ronny Sandberg är redo. Det var han, ja. Ordet är ditt, Ronny. Tack så mycket för ordförande. Fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Det här är en fråga, man kan säga att den är kommen tillbaks. Jag tror vi har haft någon tidigare motion då tror jag man utredde den och så svårigheter att få det rent praktiskt att kanske fungera. Om jag inte minns fel så avslog vi den motionen då. Kommer en motion igen. Man kan säga liknande andemening. Till det här kommer ju också att en lagstiftning har förändrats och sådant på området som tvingar, kan man ju i och för sig säga, vi ska följa lagen ju. Att bifalla det här med att skapa en visselblåsarfunktion i kommunen. Det är ju i andan i motionen och sådant att göra. Nu har man ju utrett det. Tjänsteskrivelsen pekar liksom lite på hur man skulle kunna genomföra den lite i samarbete flera kommuner och lite sånt här. Jag vill minnas att den gamla motionen hade också liksom hur hanterar vi det här med visselblåsarfunktion? Hur utreder vi de här frågorna? Hur ser vi till att den som anmäler faktiskt kan vara anonym? Det är alltid liksom svårigheter i en liten kommun att verkligen få det här till att fungera. Men det är väl tankarna att hjälpas åt kommuner emellan att kunna hantera det här. Jag tror motionen är viktig, lagstiftningen är viktig på det här området. På något vis ändå att se till att få till den här funktionen. Så att väldigt kort så är förslaget ifrån kommunstyrelsen det är att föreslå fullmäktige att bifalla motionen. Jag vill också yrka bifall till motionen, alltså bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för detta, Ronny. Då går ordet till Vivica Andreasson. Ordförande, kommunfullmäktige ledamöter. Ja, det är alltid svårighet att rent praktiskt få nya saker att fungera. Men jag tycker vi skulle prova på det lite oftare faktiskt. Och du har helt rätt i att den har förekommit i en tidigare motion. Redan 29 maj 2017 lämnade Moderaterna in en motion kring just visselblåsarfunktionen. Den 26 oktober, lyssna nu, 2020, vi är alltså nu 1,5 år tillbaka i tiden, så lämnade Åstorpsalliansen in den här motionen. Och nu ska det ju implementeras senast den 17 juli eftersom det är tillsagt och det är en lag på det. Det står också att detta ska tas fram tillsammans med grannkommunerna och som du nämnde, Ronny. Vilka grannkommuner är det som är aktuella där som du har tänkt? Det var egentligen en fråga från min sida här och sen från oss alla. Och jag kan bara poängtera hur viktig vi tycker den är inom Åstorpsalliansen med tanke på att
Ska vi kunna bli bättre och ska jag som medarbetare kunna känna mig trygg och framföra saker, så är ju den här funktionen ypperlig, att kunna gå och lämna in det utan att jag känner att det blir några repressalier på mig som person. Så den är verkligen superviktig om vi ska utveckla kommunen i rätt riktning här. Moderaterna yrkar bifall till motionen. Tack! Tack för detta, Veivika. Då går ordet till Minaj Nocik. Varsågod. Tack så mycket för ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Och jag vill också bara poängtera att det här är en jätteviktig funktion i kommunen och det är bra att det trycks på från flera håll och jag yrkar bifall till motionen. Tack för detta, Minaj. Då går ordet till Peter Lindberg. Varsågod, Peter. Tack för er ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, vi tycker också att det är en bra motion. Och det man liksom kan vara lite orolig över som nämns i tjänsteskrivelsen också är ju liksom att den kan ju missbrukas och då omfattas man ju inte av skyddet. Och det kan ju alltid vara lite svårt det här när det är ord mot ord och det ska hanteras. Men det får ju hoppningsvis som Bivika sa att det får väl prövas. Men jag yrkar bifall till motion och kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för det, Peter. Då går ordet till Ronny Sandberg. Varsågod. Annika Fink. Nej, Ronny Sandberg först. Står det där? Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Här kommer en fråga. Vilken kommun? Det blir Örkelljunga som blir den kommun vi kommer att ha samverka med att hantera de här frågorna. Tack för det, Ronny. Och nu går ordet till Annika Fink. Yes. Varsågod, Annika. Tack för ordförande, ledamöter och åhörare. Vi yrkar också bifall till motionen. Vi tycker det är en bra funktion. Tack för det, Annika. Då har Åsa Holmén begärt ord. Varsågod, Åsa. Tack för det, ordförande. Från liberalt håll så yrkar vi också bifall till vår egna motion som vi nu har tagit fram tillsammans med moderater och kristdemokrater. Och det är ju moderaterna som har varit drivande i den här motionen. Och Vivica Andreasson lyfte just en tidigare motion som fullmäktige hade att behandla här 2017 i maj månad från moderaterna genom Pontus Påsson. Då verkar inte tiden vara mogen för att genomföra ett system i den här riktningen som nu motionen påpekar. Lagstiftaren är ju tydlig. Lagen har ju trätt i kraft. Den gjorde det i december 2021. Och sen har vi ju att se till så att vi har ett system för rapportering innan juli 2022. Och då fick vi höra att Örkelljunga är grannkommunen. I tjänsteskrivelsen i ärendet står det kommuner, grannkommuner. Så därför efterlyste vi lite hur tankegångarna var där. För att systemet ska ju vara framme här i juli månad. Och vårt sista möte är i kommunstyrelsen i juni. Så då behöver vi ha ett ärende där på plats. Det utgår vi ifrån för att den här motionen har ju kommit nu till fullmäktige. Den skrevs som Vivica påpekade i oktober 2020. Så tiden att genomföra det här systemet för rapportering och ta kontakt med andra kommuner som det står i ärendet har påbörjats, utgår vi också ifrån när vi skrev motionen och när vi tog ett initiativ i detta ärendet. Så kan vi räkna med, Ronny Sandberg, att vi har ett ärende kring det här med hur vi ska rapportera missförhållande och den här funktionen på vårt kommunstyrelsesammanträde i juni 2022. Så vi har allting på plats i juli
2022? Svara ja eller nej. Tack. Tack för detta, Åsa. Ingen mer talare anmäl i fullmäktige redo att gå till beslut? Ja. Svaret är ja. Och då ska jag läsa upp här att vi har kommit in, vi har ändrat för din bifallsyrkande till motionen, och det har vi fått ifrån Ronny Sandberg, vi har fått bifall ifrån Vivica Andreasson, från Menait Nocic, från Peter Lindberg, från Annika Fink och från Ösa Holmén. Är det mig, om jag är rätt uppfattat? Så är det ja. Och då är det enda att finns bifallsyrkande till motionen, frågar jag fullmäktige till fullmäktiges mening att bifalla motionen. Svaret är ja. Det går ju alldeles för fort detta, tycker jag. Vi är snart klara. Vi har inte ätit frallor än. Då är vi på punkt nummer 12. Och då har vi fått in nyinkomna motioner. Som jag läste upp tidigare, vi har fått in en motion från Kristdemokraterna. Motion om elbilar i Örstorps kommuns bilpool. Och vi har fått in från Liberalerna en motion om tillagningskök. Och så har vi fått in en motion från Annika Fink och Centerpartiet. En handlingsplan befintliga och framtida hundrasgårdar. Och jag frågar fullmäktige om vi kan skicka dessa vidare till beredning. Svarade jag. Anmälningar och Anmälningar och delgivningar, är det fullmäktiges mening att lägga dessa till handlingar? Svarade jag. Då är vi på vägs ände. Ni vet vad det innebär innan jag avslutar mötet, att ni går ut och plockar på er en bulle med him in i vår näve. Och så får ni ha en trevlig kväll och tack för ett bra, alldeles för kort möte, och ha det så bra, och jag avslutar mötet. Tack och hej. Hej då, Peter. Hej då. Thank you.